Vilka samhällspolitiska fenomen bidrog till att Svenska folkskolans vänner grundades? Läget var ju på 1880-talet det att Finlands språkpolitik började skärpas. Alltså 1881 hade vår kejsare, storfursten Alexander den andra mördats och 1882 sammanträdde landtagen och då skärpte det sig alldeles tydligt i språkpolitiken och eftersom det i slutet av 1860-talet och 1870-talet hade uppstått både ett mycket finsinnat parti och som motvikt till det också ett svensksinnat parti så kom de här frågorna upp på agendan just 1882. Och det ledde då till att en grupp svensksinnade bildningsaktivister instiftade Svenska folkskolans vänner. Den som var spetsen för det hela var en läkare som hette Wilhelm Grevberg från Pärnö i östra Nyland. Man hade som en slags förebild som en kansanvalistusseura, det vill säga folkbildningssällskapet i Finland, som var en betonast finsksinnan, det vill säga fenomansk organisation som hade grundats 1874 och sen just på 1880-talet då avancerade på flera fronter. Man kunde säga att Svenska folkskolans vänner var som ett motdrag till det här. Det fanns förstås också helt akuta frågor. En sådan var det som gav också namnet till det här Svenska folkskolans vänner, det vill säga behovet att grunda folkskolan. Så när man grundade den här föreningen så var det som var den här ska säga, mest konkreta målsättningen. Samtidigt så hade man också som målsättning att sprida bildning bland den svensktalande befolkningen i Finland genom att ordna föredragsaftnar och sprida tidningar och arrangera olika sådana allmännyttiga tillställningar där man samlar in pengar just för det här svenska folkskolorna. Och så småningom ledde det också till att man började grunda folkhögskolor. Så man kunde förenklat säga att det handlar om att grunda folkskolor och sprida folkbildning, men också det här främja fosterländska målsättningar. Det fanns nämligen den åsikten att fenomanerna hade gått för långt i sin kejsarlojalism. Eftersom de tänkte sig att genom att visa starkt sin lojalitet gentemot kejsaren så kunde de vinna inrikespolitiskt på det vill säga att de ryska myndigheterna och generalguvernören skulle stöda en förfinskning av samhället. När man började grunda folkskolor i Finland 1866 så var det nämligen på det sättet fastlaget att det var enbart så kallade övre folkskolor som skulle finansieras då av det lokala samfundet och ändå fanns det stort behov också att grunda folkskolor som var avsedda för de allra yngsta barnen som sedan mera då alltså 7-8-9-åringar, alltså så kallade småskolor. Och det här var någonting som man ansåg med rätta att var viktigt att inrätta för att stärka svenskheten i Finland. Och det kom ju sen på 1900-talet också att bekräftas att en mycket viktig komponent och dimension av det svenska Finland för det fortbestånd var just det att man fick till stånd ett komplett svenskt utbildningsväsende i Finland från då folkskolor till läroverk och universitet. Det som senare medan blev sen alltså ja, grundskolor och gymnasier och högskolor. Ja, nu för tiden har vi förstås också daghem som är oerhört viktiga också. Så det var alltså det här behovet av att grunda folkskolan. Men i huvud taget var det frågan också om att
folkbildningen, idén om att man börjar inse hur viktigt det var att om man ville mobilisera och aktivera en medveten svenskhet, så behövdes det också för detta, alltså, ja, att människor läste aktivt och kunde följa med vad som skrevs i tidningarna, framförallt i svenskspråkiga tidningar. I städerna fanns det många så andra drivkrafter, alltså att man insåg nyttan av att man satt sina barn i skolan, för de kom då att bli handel, få anställning inom handeln eller inom ja, sjöfarten och så vidare, ja, industrin och alla det här, så behövde man då kunna läsa och skriva och följa med det som publicerades. Men på landsbygden var det annorlunda. Och det gjorde att man riktade sig i första hand till allmogebefolkningen, i detta fall så den svenskspråkiga allmogebefolkningen. Och på många orter så var det mycket gläst med folkskolan. Så att man kunde säga att den här svenska folkskolans vänner i första skedet var just rikta sin verksamhet till landsbygden. Hur gjorde man för att locka familjer att sätta sina barn i de här skolorna? No, det var ju just inom den här folkbildningen som mycket snabbt aktiverades. Jag tror att redan första året så fick den här organisationen, sällskapet, över 2000 medlemmar. Och när Finland hade blivit självständigt, i början av 20-talet, så hade man redan 8000 medlemmar. Då förstår man att den medlemskåren var det här rätt förankrad i det svenska Finland. Sen när det var frågan om att hur man skulle få föräldrarna att satsa på det hela, så det var ju också frågan om att man ju då småningom insåg mot slutet av 1800-talet att alla ens barn inte skulle fortsätta som bönder och jordbrukare, utan att fler skulle då få andra yrken. Och det bidrog till allt sammans. Sen har man förstås också all annan bildningsverksamhet som uppstod. Alltså en svenskspråkig press hade ju funnits redan ganska livlig några årtionden. Ett år senare grundade samma krets nya pressen. Axel Lille, som var Svenska folkskolans vänners första sekreterare, blev chefredaktör för den här. Och motsvarande tidningar kom sen också att få en större betydelse i Svensk Finland på 1890-talet. Då kom folkhögskolan också att grundas igen. Som sagt, Wilhelm Grenberg var en eldsjäl. Han var född alltså i Pärnå, i Forsby, och kom att bli student från Borgå gymnasium och utbildade sig sen till läkare. Och han hade redan under studietiden, det vill säga på 1860-talet, stiftat bekantskap med en förgrundsgestalt inom den svenskhetsrörelsen, det vill säga professorn i nordiska språk, Axel Olof Freudenthal, som då ofta betecknats som förgrundsgestalten inom den här mer till allmåge riktade svenskhetsrörelsen. Och studenterna som samlades kring honom kom då att kallas för vikingarna på 1870-talet, och till dem hörde också Axel Lille. Och de hade tog i många avseenden över den här idén från finskhetsrörelsen, som att idén om att i svenska språkiga i Finland bildar en egen nationalitet. Så den fanns i bakgrunden också när man grundade Svenska folkskolans vänner. Idén kom inte på det sättet sen att genomsyra all verksamhet under de följande årtionden, utan den här allmänt fosterländska målsättningen kom också att spela alltid en stor roll då inom föreningsverksamhet. Så att Grenberg, Freudenthal och Axel Lille skulle jag framförallt nämna i det här sammanhanget.
Vilka var aktiva under de första åren av SFVs historia? Var det mest studenter eller? Det var i viss mån studenter, men ännu högre grad också lokala påverkan. Det vill säga just professionella av typ grävare, alltså läkare, lärare naturligtvis. Också viss mån präster. Men också samhällsengagerade jordbrukare, det vill säga bönder. Och också ståndspersoner, det vill säga godsägare och fabrikörer. Ganska brukig skara som då enades av just det här intresse för det svenska Finland. Många var oroade över att svenskheten skulle gå förlorad i en sån situation när finskan fick en allt mer synlig roll i samhället. Och det som man kanske var ännu mer oroad över var att ryskan skulle inom kort ta över allt sammans. Så att det var inte kanske i första hand riktat mot finska språket utan mot, då, som en förebyggande åtgärd med tanke på att en förryskning kunde snart bli aktuell, vilket det ju blev sen i slutet av 1890-talet. Kansanvalistus och folkupplysningssällskapet var helt, kunde man säga, i praktiken i fenomanernas händer. Och de kom framförallt från 1880-talet framöver inte att visa något större intresse för att bevara eller stödja eller stärka det svenska Finland. För att samtidigt pågick det alltså en politisk kamp i landtagen just om hur man skulle definiera det tvåspråkiga Finland. Så det var av det skälet inte möjligt att så inom just det här folkbildningssällskapet också stödja svenskhet. Rent ekonomiskt, hur gick SFV runt? No, det var medlemmarna som på olika sätt arrangerade föredragsaftnar och man betalade medlemsavgift och sålde skrifter. Och det viktiga var nog förstås ända från början de här donationerna. Då var det frågan om enskilda entusiaster som inte alls nödvändigtvis var speciellt förmögna utan som då så svenskheten som en viktig fråga som donerade pengar till det här sällskapet och småningom genom skicklig förvaltning så stärktes ekonomin och det har ju det här verkligen burit frukt på många sätt, inte enbart alltså när det gäller bildning utan också ekonomiskt. Hur valde man att göra med de här folkskolorna? Behövde barnen betala någon avgift eller hur gick det till exempel på landsbygden där man annars inte hade så mycket extra pengar? Nej, det var avgiftsfritt alltså. Det var från början arrangerat så. En del på landsbygden tyckte det här var slöseri med pengar. Och det fanns ett motstånd just gentemot folkskolan. Man tyckte det var fel och slöseri med tid att lära just undervisa ämnen som då inte direkt ledde till att skörden blev större eller att boskapet blev ja, mera bättre gött. Och så att den här inställningen till folkskolan och folkminnen var på många håll så här skeptisk och inte avvuxen i alla fall så här avvaktande. Så därför skulle det inte ha varit möjligt att tänka sig att man, det stred mot hela tanken om folkbildning att det skulle kosta någonting utan tvärtom så var det, byggde det i hög grad just på detta att man finansierade på annat sätt och man litade då på att det på lång sikt skulle leda till att en medveten svenskhet skulle växa fram och det kom det ju också att ske. Det var ju inte enbart svenska folkskolans vänner nu som stod bakom det utan det var ett antal andra svenska centralorganisationer och bildningssällskap som stod för det. Tre år senare grundades Svenska litteratursällskapet. Och sen kom ju också den politiska mobiliseringen
Och i början av 90-talet så kom ju en stor del av de inhemska medborgarorganisationerna att spelkas på språklig grund. Och alla de här tillsammans, alltså dessa svenskspråkiga organisationer, kom då att bygga upp en skild svensk offentlighet som då har fungerat fram till våra dagar, helt oberoende av hur svenskan har kunnat göra sig gällande på riksnivå annars. När kan man säga att den här inställningen till bildning och folkskolor, när förändrades den? För att den måste ju vid något skede ha vänt. Du menar så att man börjar inse nyttan av att det inte skedde det över en natt, utan man kunde säga att på 1910-talet, 1920-talet så hade den här inställningen till utbildning då förändras. Det sammanhängde också med att man började grunda svenskspråkiga lärverk också i landsorts, mera, i mindre svenska städer längs kusten. Och det bidrog också till att allmoge och landsbygdsbefolkning i allmänhet började inse nyttan av att låta barnen utbildas. Men man ska komma ihåg att den här folkbildningen inte enbart var riktad till barn, utan det var också till unga fullvuxna, det vill säga just de här folkhögskolorna och ungdomsföreningarna. Och de här står väl alltjämt i nära kontakt med svenska folkskolans vänner. Så det är liksom ett bildningsarbete som fortsätter på många nivåer. Och idag är det ju förstås, då finns det säkert också kontakter till radio och tv. Vilken verksamhet hade man från början och vad finns kvar idag? Hur har den här utvecklingen gått? Man kunde säga att fram till andra världskriget så var det framförallt då olika folkbildande tillställningar för föredragsaftnar. Man kom också att sprida. Man började ju ut i en egen kalender redan samma år som sällskapet grundades. Alltså årsbok kunde man kalla den, kalender heter det, men jag hade ett antal år heta. Men sen gav också den här föreningen ut skilda skrifter för olika ändamål. Musikinslag fanns också med länge. Jag tror också att det här körsång har hört till svenska folkskolans vänners, ja, med framträdande verksamheten. Efter andra världskriget så har säkert också radion, de här nya medierna, kommit att spela roll. Och jag antar att idag är det webben, alltså internet, som används för samma ändamål, för att sprida denna folkbildning i modern bemärkelse. De här folkskolorna behövde ju förstås undervisningsmaterial och böcker och sånt här. Jag har förstått att svenska folkskolans vänner också satsar på undervisningsmaterial just. Ja, det skedde. Och då var det förstås frågan om att man samarbetade med de författarna. Och det ingick då förstås samtidigt en möjlighet att kunna se att vad det var för ett material som gick ut i skolan, som undervisades. Så att det, precis som när det gäller kansanvalistusserade vid folkupplysningssällskapet, så kunde man påverka den information som gick ut till folk genom att vara engagerad i det. Så att helt, så att säga, neutral eller oberoende är man ju inte när man går in och verkar här, utan det är samtidigt ett budskap som man sprider. Men så är det alltid, det finns inte på det sättet någon information eller folkbildning som skulle vara totalt neutral. Eller svenska folkskolans vänner så hade ju från början klart varit just den här idén om att man vill upprätthålla en levande och rik svenskhet, alltså rik i bemärkelsen språkligt och kulturellt rik.
Vem var det som granskade den här litteraturen till en början? Vilka typer av personer? Ja, det var i början var det just det här sällskapet hade ju engagerat akademiker just och typ Freudenthal. Det fanns andra också som professorer och läroverkslärare som då även i andra sammanhang hade skrivit läroböcker och de kom då att granska. Då var det ju frågan om att man ville att de senaste forskningsrönen och uppfattningen om språket och den svenskspråkiga befolkningen kom att ingå i de här skrifterna, men det har ju förändrats mycket på den här punkten, att uppfattningen och beskrivningen av det svenska Finland är ju ganska annorlunda idag än det var för 125 år sedan. En stor skillnad är förstås att för 125 år sedan, och i synnerhet inom svenska folkskolans vänner, så levde man i den uppfattningen att den svenskspråkiga befolkningen i Finland bildar en egen nationalitet. På samma sätt som fenomanerna ansåg att den finskspråkiga befolkningen i Finland utgjorde en skild folkgrupp. På fenomanshåll så betonar man inte det här lika mycket, men man betonar det finska språkets roll. Det kunde man väl säga att den här nationalitetbetonande tolkningen idag inte fungerar, eftersom så många av oss lever i tvåspråkiga miljöer redan på mikronivå, alltså i familjer, och våra förfäder och våra avkomma är två eller tre eller fyrspråkiga. Och då kan det vara svårt att få en sån här nationalitetstanke att få spridning eller ge den trovärdighet. Men det här är någonting som har skett redan 1900-talet. Det vill säga, man talar ju nu för tiden mer om den svenskspråkiga befolkningen som en språklig minoritet. Också om vår grundlag då definierar saken på det sättet att landet har två nationalspråk, och det är finska och svenska. Så det är någonting som man mycket aktivt nu debatterat. Vad innebär det att vara svensk i Finland? Och det finns inte så att säga något entydigt svar på det, men den stora skillnaden mellan 1882 och 2007 med andra skillnader att den här idén om finlandssvenskarna som en skild nationalitet inte mera har vind i seglen. Nyt ska jag säga att den här FSVs verksamhet har varit förknippad med något speciellt stora problem eller ska vi säga kriser, eftersom själva idén är mycket positiv och man har svårt att se någonting som skulle hota människor eller vara riktad mot någon viss folkgrupp, utan det har väl snarast handlat om att man har diskuterat vilken bör vara den främsta målgruppen. Men eftersom sällskapet har haft en stark förankring ute i bygderna, i svenska bygderna, så har det här inte heller, vad jag förstår, innebär i någon större ska jag säga motsättning inom sällskapet. Som inom alla organisationer så finns det å ena sidan de som vill förnya verksamheten och hitta nya målsättningar, de som anser att det är bäst att hålla fast vid det man har och renodla det. Och den här slags dynamiken finns, kan man säga, också inom svenska folkskolans vänner, men det har aldrig lett till en sån öppen motsättning eller liksom konfrontation, utan det pågår inom alla organisationer just denna diskussion, hur mycket bör man förnya sin verksamhet och hur bör man beakta att de svenskspråkiga i Finland lever i en annan värld än för 125 år sedan. Det är väl sånt som man bör
ständigt hålla i tankarna också inom svenska folkskolans vänner? Har man sett någon utveckling mellan landsbygd och storstad? Var intresse för SFV har varit starkast? Har det förflyttat sig eller har det... Österbotten och den nyländska landsbygden är ju, har ju varit avhävd de starka områden för FSV och jag ser inte att egentligen också om verksamheten läs härifrån från Helsingfors. Men på grund av urbaniseringen och hela samhällets omvandling så har ju en allt större del av de svenskspråkiga också flyttat till städerna. Den svenskspråkiga befolkningen i Finland var ju länge så att säga tudelad på det sättet just att man hade ena sidan en stark landsbygdsbefolkning och sen också relativt sett många av Finlands stadsbor var svenskspråkiga. Men under de senaste årtionden så har ju en urbanisering sett och det har ju lett till att många av de här aktiviteten har flyttat in till städerna och till tätorter. Så det här har att göra med den allmänna samhällsutvecklingen på landsbygden, alltså avfolkningen, som ju har varit ganska stark på många svenska orter i vårt land.